Så har det blivit november, onsdag den 1 november. Vi är fortfarande i det 14 kapitlet i Johannes evangeliet. Och här talas det om den helige ande. Det är egentligen i detta kapitel som den här längre utläggningen om den helige ande finns. Sen finns det där uttrycket lite fragmentariskt på några andra ställen, men det är ju inte så att den helige ande dominerar i Bibeln. Men just här, i det 14 kapitlet, talas det om den. Detta har jag sagt medan jag är kvar hos er, säger Jesus. Men hjälparen, den heliga anden, som fadern ska sända i mitt namn, han ska lära er allt och påminna er om allt det som jag har sagt er. Och här öppnar sig då ett antal frågeställningar. Vad är denna heliga ande för någonting? Till vem sänds den? Och vad är det den egentligen gör, den där anden? Det intressanta är det ordet hjälparen som Jesus använder här i Johannes evangeliet. Vi ska verkligen betona att detta tal om den heliga ande är väldigt koncentrerat till Johannes evangeliet. Jo, ordet hjälpare i den grekiska texten heter parakleitos. Och ordet parakleitos är det ordet som används i den grekiska översättningen av det gamla testamentet. Och det ordet som finns på hebreiska där bakom, det är ett ord som är ett ganska specifikt juridiskt ord. Alltså en juridisk term. Det är inte hjälpare i största allmänhet. Det är inte någon som kommer och fixar och har sig. Utan det är en juridisk person som på svenska nästan hade varit bäst att översätta med en god man. Alltså den personen som man kan ha när man själv inte riktigt klarar av ekonomi och så. Då kan man ha en god man som går in och betalar räkningar och hanterar ens ekonomi. Och i det gamla Israel så fanns det en sån term för den man som var liksom stammen, gruppens ledargestalt. För den var inte då bara ansvarig för sina egna barn och fruar och sådär. Utan den var också ansvarig ända långt ner på sidan för sin kusins barnbarns faster. Som ingen annan brydde sig om. Den var han ansvarig för. Alltså en person som juridiskt ska gå in och agera när personer saknar ett socialt skyddsnät. Då får de inte lov att svälta ihjäl. Någon måste se till att de får mat och husrum. Och den personen kallas för en goel på hebreiska. En goel. Och det blir parakleitos på grekiska. Och det är alltså en sån hjälpare som nu Jesus talar om här. Alltså en juridisk gestalt. Den person som trillar ur alla system. Den person som saknar skyddsnät, den ska bli sedd och buren av den där heliga anden. Så den heliga anden tycks ju i just den här meningen vara någonting som har sitt fokus på den som är osedd, den som är borttappad. Den heliga anden har absolut ingenting med att vara någon sorts extra krydda, belöning till den som är väldigt rättfärdig och gör väldigt mycket fina saker och så får den liksom en extra kompis som är den heliga ande. Inte alls så, utan den heliga ande tycks snarare vara någonting som ska stötta och hjälpa den som ingen annan hjälper och den som riskerar att försvinna. Och det är ju precis den typen av gestalter som också Jesus har sökt upp många gånger och ätit tillsammans med, som vi har sett så många gånger. Så det tycks ju någonstans som att den här hjälparen ska fortsätta att göra det som Jesus har gjort. Det är liksom ett spår om vi tittar på ordet hjälparen. Sen är det intressant att termen den helige ande, den finns ju i judisk tradition även innan
Nya testamentet skrivs. Och än idag i judiska miljöer så talas det om den helige ande. Och då talar man om den på två olika sätt. Det ena sättet är förmågan att läsa text, läsa bibeltext och tolka den på nytt i ständigt nya former. Det är den heliga andes viktigaste uppgift. Det är alltså en inspiratör, en ögonöppnare, någon som hjälper oss att vara kreativa och modiga. Det är en judisk läsning av den heliga ande. Den andra, som är den mystika traditionen, kabbalan, den pratar om den heliga andningen. Och det handlar det mer om att just vi andas in det heliga. Vi andas in Gud. Vi andas in livskraften. Och varje gång vi andas så fylls vi alla, både människor och djur, av den heliga andningen. Det är själva livsenergin. Som ni märker här, va, så kan heliga ande vara tre ganska olika saker. Det är faktum att vi alla andas. Det är faktum att vi kan tänka nytt, tänka kreativt. Eller den som känner sig helt osedd och bortglömd är inte det, utan den personen får besök av den heliga ande i sitt inre med kraft och hopp. Så att redan här märker vi att det här är någonting som spretar väldigt mycket åt olika håll. Och det är inte så konstigt då att genom kyrkans historia så har den heliga ande varit ett uttryck som används till väldigt olika saker och på många olika sätt. Och hela tanken på vad den heliga ande egentligen är eller ska göra, det går liksom helt isär. Det går inte att fånga i någon definition.